Arena Åstorp kommer att betyda mycket framöver. Det kommer att skapa helt nya förutsättningar för våra ungdomsverksamheter att kunna växa och utvecklas. Men det kommer också skapa helt nya förutsättningar för oss att arrangera olika evenemang här i Åstorp så att vi verkligen kommer att kunna sticka ut och erbjuda invånarna helt nya möjligheter. Arenan rymmer två stycken fullstora hallar och har en publikkapacitet på 1200 personer. Här finns dessutom en kafédel, så förutsättningarna är väldigt goda. Och därför så vill jag sluta med att säga att vi ses här tillsammans den 20 augusti.